Iconovo hjälper läkemedelsbolag att minska riskerna i utvecklingsfasen genom att bistå dem med egenutvecklade inhalatorer som kan användas mot exempelvis astma och kol. Boris Lastov, vd på Iconovo, får berätta mer om produktplattformarna och affärsmodellen. Vad riktar era produktplattformar in sig på och vad skiljer dem åt? Vi utvecklar produkter för generikamarknaden. Våra inhalatorer är gjorda för att efterlikna de produkter som finns på marknaden. Icores, vårt flaggskepp, är gjord för att efterlikna AstraZenecas storsäljare Turbohaler. IcoCap är gjord för att efterlikna de produkter i sin klass. Sen har vi en tredje produkt som är IcoOne, som är unik och lite mer visionär. Det är en endosinhalator som vi ser som möjlig sätt att ge vaccin istället för injektioner. Dessa produktplattformar erbjuder ni sedan till läkemedelsbolagen. Och varför utvecklar då inte det sina egna inhalatorer? Det är mycket svårt att utveckla en inhalationsprodukt som både består av en inhalator och ett väldigt speciellt pulver. Och de generikabolag vi riktar in oss mot har inte den kompetensen i huset. Och att utveckla som produkt från scratch tar kanske 5-6 år och det är dyrt, det är mycket hög risk och det tar lång tid. Att vi satsar på den här typen av utveckling för att hjälpa våra kunder snabbare till marknaden till en betydligt lägre risk. För några år sedan ändrade Europeiska läkemedelsverket regelverket kring inhalatorer. Kan du berätta om hur det påverkar er och branschen? Ja, det är egentligen öppna upp marknaden för bolag som oss och för våra kunder. Att nu finns det möjlighet att registrera generika produkter på mycket enklare och billigare sätt genom att uppvisa att man har ekvivalent med produkter som är på marknaden. Ni säger att ni känner till ett annat företag som har liknande affärsmodeller som er. Men på vilket sätt differentierar ni er från dem? Det företaget är väsentligt större än vad vi är. De har mycket högre kostnader, de har mycket långsammare processer och de är inte alls lika specialiserade på att utveckla inhalationsprodukter som vi är. Vi kan komma mycket snabbare fram till produkt och anpassa oss mycket mer efter kundens behov. Idag har ni 2 utvecklings- och licensavtal. Ett med Amneal Pharmaceuticals och ett med Intas Pharmaceuticals. Kan du berätta om de 2 läkemedelskandidaterna? Jag kan tyvärr inte berätta vilka produkter det är vi utvecklar, men det är stora blockbusters för den europeiska marknaden. Så både det amerikanska Amneal och det indiska Intas utvecklar de här produkterna för europeiska marknaden. Er målsättning är att teckna ett nytt utvecklings- och licensavtal per år, vilket ni lyckas med de 2 senaste åren. Men med tanke på att organisationen är betydligt större än 2016, finns det inte anledning att vara mer aggressiva? Och det är vi, och det kommer vi att vara. Vår målsättning är att teckna minst ett avtal per år och det är övertygad att vi kommer att klara av. Ni erhåller ju intäkter även innan produktlansering och royaltyintäkter triggas. Hur ser intäktsmodellen ut? När vi skriver vårt utvecklings- och licensavtal med kunden så får vi först en signing fee som är liksom att kunden förbinder sig för den här utvecklingen. Sen under hela utvecklingstiden så får vi milestone payments som med god marginal täcker våra utvecklingskostnader. När produkten är på marknaden får vi royalties som är på mellan 5 och 10%. I och med att royaltyintäkterna är tänkt att utgöra majoriteten av intäkterna längre fram, finns det någon statistik på hur stor sannolikhet det är för generika inom inhalerbara läkemedel att gå hela vägen till marknaden? Nu är det här ganska nytt område, en ny marknad, så det finns ingen tillförlitlig statistik egentligen. Men man kan säga att den stora utmaningen är att utveckla produkten. Har man väl lyckats med det så är sannolikheten väldigt hög att den når marknaden. Idag bedriver ni aktiv utveckling av nya inhalatorer för att bredda och förbättra produktfamiljen. Kan du berätta om vad ni fokuserar på just nu? Just nu fokuserar vi allra mest på att ta vår Icores till att kunna klara av framtidens produkter. Idag är det oftast 2 läkemedel i en inhalator som man andas in samtidigt. I framtiden kommer det vara 3 eller till och med 4. Vår Icores kommer klara detta och kommer vara förberedd för alla framtida möjligheter. En annan inhalator som vi kommer att titta på det är en förfylld som kommer motsvara GlaxoSmithKlines Diskus.
Ett tredje område som är väldigt intressant och spännande, det är att integrera elektronik i våra inhalatorer så att man kan koppla upp sig med sin mobiltelefon till exempel. Båda era utvecklingsprojekt idag bygger på produktplattformen ICORES. Är det en slump eller är det den plattformen ni bedömer har störst potential? Det är vårt flaggskepp, det är den vi har investerat mest i och det är där vi har fått mest nytta av vår erfarenhet och kunskap. Så det är definitivt vår viktigaste produkt. Hur stort är investeringsbehovet? Och mer generellt, hur mycket kommer ni behöva investera i forskning och utveckling framöver? Vi kommer primärt investera i att stärka organisationen. Vi har fler stora projekt på väg in och vi måste ha bemanning, resurser för att ta det. Det är personal, utrustning, det är labb. Vi kommer även investera mycket i nya produkter för att kunna attrahera nya kunder i framtiden. När royaltyn bör komma in, då kommer det ytterligare satsningar som är finansieras på det sättet. Du har utöver att publicera böcker och forskningsartiklar hunnit med att söka över 40 patent. Hur går det till? Jag har jobbat i det här området i snart 25 år. 15 år av dem var jag på AstraZeneca och jag har fått en enorm erfarenhet och kunskap inom området som jag nu drar nytta av. Ser du dig själv i första hand som en forskare eller affärsman? Det är en bra fråga. Jag tror jag ser mig framförallt som en produktutvecklare. Jag är en problemlösare och jag försöker hela tiden se bättre lösningar på olika tekniska problem. Och det är det vi har utnyttjat i våra produkter. Hur många aktier äger du i Iconovo? Idag innan emissionen så äger jag strax under 15% av bolaget. Vad har du för vision kring Iconovo? Var är ni om sig 3 år? Jag brukar säga det som att jag har tre mål som jag vill uppnå på ungefär 3 års sikt. Det ena är att leverera kundprojektet och få produkterna på marknaden så att vi kan få royalties. Det andra är att få in nya läkemedel i våra inhalatorer. Inte generika, utan nya molekyler in i våra inhalatorer. Och den tredje som jag tycker är nästan mest spännande, att vi ska kunna ge vaccin med hjälp av vår ICO One. Att vi ska kunna förändra den industrin.